Ja, inte vi börjar med matchen och resultatet. 3-2 på bortaplan mot serieledande Falkenberg. Underläge två gånger, kommer tillbaka, vinner. Vad säger du om laget och insatsen? Jävla laginsats faktiskt. Väldigt bra att kunna komma, som du säger, komma tillbaka. Det är inte lätt, det är ett bra lag. Jag tycker att vi spelar väldigt bra och har kontroll på matchen hela tiden. Sen är det några gånger vi går bortåt. Men överlag tycker jag vi har en jävla prestation. Vi blev lite trötta där sista 20 minuterna. Men att vi kan vända detta och komma tillbaka är oerhört starkt. Detta var din ditt första inhopp i Superettan. Mm. Hur kändes det till att börja med? Nej, men det känns klart väldigt skönt. Det är det man jobbar efter varje vecka in och ut, liksom, att få spela. Liksom. Men det är på helgen när man spelar. Liksom. Så oerhört skönt att jag fick några minuter. Men inte så länge, men några minuter var det. Vad tycker du då? Nej, men det var inte matchbilden. Jag skulle bara komma in och försöka dröja, stänga och täppa ytorna som blev liksom. Så det var inte så mycket det instruktioner. Det var mest bara liksom att komma in och springa och jobba och hjälpa Adam på sin kant. Du var inte upp och värmde upp så mycket. Blev du förvånad när du skulle in? Ja, faktiskt. Det var tre stycken som värmde upp eller så. Det är oftast de i slutet som ska in liksom, som är uppe och värmde. Så jag värmde inte upp så mycket så det blev en jävla pingslinga. Men det var ju bara att gå på inställning och försöka... Det var bara att bita ihop liksom. Man såg på tavlan och 3-2, det finns inte så mycket att gnälla för. Redan innan du blev inbytt, när supporterna fick se att du skulle in och även sen efter matchen så sjöng alla ditt namn. Hur känns det? Nej, men det är några bröder där borta liksom. Nej, men man bor i staden liksom, man känner de flesta liksom. Och det är klart det är oerhört skönt att ha det stöd liksom. Vi har ju några väldigt bra, få finnade supportrar, så det är jätteskönt.